Jag heter då Sofie Svedlund, kör lastbil för Sandberg Jonsson. På uppdrag av Martin Servera levererar vi matvaror till 30-tal olika restauranger här i Åre. Vi gör det här projektet med att köra ellastbil i Åre nu under 4 veckor, sportlovsveckorna, för att se hur man kan klara distributionskörning med bara strömkörning utan några fossila bränslen. Vi har ju fått möjligheten att pröva en laddstation från Northvolt där vi laddar nattetid. Men under dagarna när det finns tillgängligt kan personer runt om i Åre komma hit och ladda på Berners. Den går väldigt mjukt och fint. Det är tyst i den. Klarar backarna väldigt bra, håller jämn och fin effekt uppför. Riktigt positivt är när man bromsar så återförs strömmen, laddningen i batterierna. Så du får ju tillbaka ström. Körningen här i Åre är ju väldigt utmanande men väldigt utvecklande. Man stöter på väldigt mycket backar. Det är ungefär vad Åre består av. Men ja, som sagt, det är väldigt utvecklande.